Det är Sveriges största vildmark, längst upp i norra Lappland. En plats där snön ligger meterdjup stora delar av året. 150 kilometer norr om polcirkeln, långt från alla bilvägar, här ligger fjället Skiska, 700 meter över havet och platsen för en av landets största vindkraftsparker. Ett av de byggtekniskt svåraste vindkraftprojekten hittills i Sverige. Det var ett byggprojekt på gränsen till omöjliga. Här fanns ingen infrastruktur, bara fjäll och en till synes oändlig vildmark. Den enda förbindelsen med civilisationen var en järnväg. På bara några veckor hade Skiska förvandlats från ödemark till stor arbetsplats. Tågsätt efter tågsätt rullade in. Cirka 2 mil väg bröts på fjället och bygget av de 30 vindkraftverken kunde starta. Hela byggtekniken fick anpassas efter den känsliga fjällnaturen. 190 000 ton grus transporterades hit och mobila betongstationer användes för att gjuta stabila grunder till de över 80 meter höga vindkraftverken. Det extrema klimatet i Skiska, med temperaturer ner mot minus 40 grader, satte både personal och maskiner på hårda prov. Att bygga en vindkraftpark i fjällmiljö är att utmana naturkrafterna. Skiska vindkraftpark kommer att utsättas för extremt svåra väderförhållanden. Prefabricerade betongfundament användes för att klara arbetet med den mycket korta byggsäsongen. Tornen måste vara säkert förankrade och kilometervis med armering har gjutits in för att säkra hållfastheten. Hela arbetet präglades av precisionskrav för både hållfasthet och noggrannhet. Nästan 400 betongdelar sammanfogades för att bilda fundamenten för vindkraftverken. Varje betongelement vägde 18 ton och passades in med en tillåten felmarginal på bara 20 mm. Efter ett års intensivt arbete med vägar, fundament, ställverk och elledningar kunde monteringen av själva vindkraftverken börja. Tornen tillverkades i Italien och Danmark och transporterades med båt till Piteå. De sista 36 milen till Skiska kördes torndelarna och de 50 meter långa vingarna på specialfordon. Varje vindkraftverk kan producera 2,6 megawatt vid full produktion. Och 15 månader efter byggstarten är nu Skiska vindkraftpark ansluten till elnätet och producerar el till motsvarande 43 000 hushåll.